Vad ska vi göra nu? Simma. Nu ska vi simma från Arkus till... Hälsanshus. Ja, Hälsanshus. Ja. Ja. Och hur långt är det ungefär? Ja. Ungefär 3 kilometer. 3 kilometer? Ja. Okej, vad har du för strategi? Du måste berätta om din form nu, Jakob. Jag tänker flyta på min flytboj. Okej. <Okay. laughs> Och hoppas på medvind. Hur smart. Ja. Vad har du för strategi? Det är nog att försöka hålla mig. Okej. Okay. Hålla mig i fartvind. Ja. Vad har vi för måltid på det här? Ja, bra fråga. Det beror på hur fort ni simmar. Okej. Okay. Jag är orolig för Stefan, han drar på världens spett. Nej, vi ska lugna, vi ska simma lugnt och ja. Oj. Man ser hur han ljuger, man vet hur han ljuger för läpparna rör sig så här. Nej, och så pratar han om lugna tempon. Det är en god träning och det är trevligt att vara flera. Det är roligare. Jo, det är sant. Mm. Men då får vi se efteråt hur långt det blev. Ja, jag med. Nu är jag tillbaka efter 3 kilometer simning. Det hände lite spännande grejer. Vi hade ju ganska krabbsjö rakt på huvudet så här. Första 800 meterna tror jag att jag bara bröstade faktiskt. Jag fick flera vändor upp och andades och fick vatten i mig, hosta vatten. Och så kände jag att ibland kan jag faktiskt bli lite rädd i vattnet. Det är obehagligt. Även om jag jobbar som sjöman och har varit ute och på segelbåtar så här och varit med i stormar så... Ibland så när jag får för mycket vatten på mig så får jag lite panik. Jag får panikkänsla. Och grejen var att idag så simlade vi från Arkus och så tvärs över till Norra Hamnen då i Luleå. Och 3 kilometer. Bara se hela sträckan framför sig och få så mycket sjö på sig var lite jobbigt. Men sen så gick det bättre och jag kunde ta mig fram genom vågorna. Det blev ingen fantastisk tid. Jag avslutade på en timma. Steff gjorde på 39 minuter. Och Tobias och Jakob gjorde det någonstans däremellan. Men tyvärr så när Jakob skulle kliva ur vattnet på stranden så trampade han på en glasbit. Han skar sig precis i liksom tåfästet emot själva fotbladet. Ganska illa så vi var tvungna att köra honom till vårdcentralen. Han sydde och ja, lyckligtvis och de sa att han skulle kunna... simma igen om några dagar, vänta med att springa en vecka. Men vi håller tummarna för Jakob att du återhämtar dig snabbt. Jag vet hur jobbigt det kan vara om man skadar sig så nära in på en tävling. Träningen idag, inte så mycket för fysen eller kroppen. Mer för huvudet. Och det kan vara nog så bra det. Hoppas ni får simma mycket. Jag passar verkligen på att njuta av allt det här varma vattnet. Jättebra träning idag. Krya på dig Jakob. Så hörs vi. Hej.